Jag satt på en svenska lektion. En litteraturlektion på gymnasiet. Det som heter gymnasiet på svenska i alla fall. Jag var 17 år. Bläddrade i en antologi. Samling med texter. Och slog upp en sida vars rubrik löd underground-poesi. Underground-poesi. Poesi på den tiden egentligen, det var ganska meningslöst. Ord, det betydde ingenting för mig. Poesi betydde att det var något som kunde komma på ett prov i svenska. Man skulle räkna stavelser. Alltså det var totalt ointressant. Men underground var intressant för mig. För att jag kom ifrån hiphopen. Och i den hiphop som jag lyssnade på så var underground ett sånt där signalord. Detta är det underjordiska, det subversiva, det som inte får plats på ytan därför att det är för experimentellt eller våldsamt. Ja, så underground-poesi kanske kan vara någonting. Och därför så läste jag den här dikten. Som var en dikt av Allen Ginsberg. Den amerikanska poeten Allen Ginsberg. Som skrev om Vietnamkriget på något sätt. Om att lyfta genom Amerika och se tidningspapper som blåste runt i vinden och gråta för att han inte hittade rätt ord. Och jag blev djupt skakad på något sätt av den här visionen, av det här språket som var så öppet och sårbart. Och så fullt av bilder och drömmar och det osynliga. Så samma dag så letade jag upp andra dikter av Allen Ginsberg på skolbiblioteket. Det här var ju innan internet och så fanns, så man fick faktiskt gå och leta i poesihyllor och så. Och det var egentligen den dagen som jag bestämde mig att jag ska skriva poesi. Det betyder inte att jag tänkte att jag skulle jobba med det. Jag trodde inte man kunde jobba med det på något sätt. Liksom. Men det var den dagen som jag började skriva poesi. Jag skrev antagligen något samma dag, någon dikt. Något plagiat utav Ginsberg. Sådär. Så jag blev poet den dagen. Och sen författare, det var något som jag halkade in i. Det kanske låter konstigt, men alltså att bli författare och skriva romaner och så. Jag menar att poesin på något sätt kanske blev uttömd vid något tillfälle när jag hade skrivit det i många år. Skrivit poesi. Så kände jag att poesins form var uttömd. Jag ville prova något annat. Det fanns också en massa andra skäl till varför jag började skriva romaner. Jag växte upp som barn till en flykting från Uganda och en svensk kvinna. Och vi bodde då i miljonprogrammen, kallar vi det i Sverige. Sociala boligbyggeriet. En bra uppväxt liksom, en bra barndom. Det var en fin barndom på nästan alla sätt. Min far var lite sådär halvt frånvarande som många fäder som i hans generation kanske var. Innan jag kom på att jag skulle bli poet så tänkte jag att jag skulle bli civilingenjör. Heter det på svenska, jag vet inte vad det heter, men civilingenjör. Och det kom ifrån min far egentligen. Dels för att han då som kom ifrån Uganda tänkte utbildning är gratis i Sverige. För utbildad till vad du, därför måste du få någon, du måste dra nytta av den här utbildningen, möjligheten att gå på universitet. Och du måste ha en utbildning med vilken du kan fly från ditt land. För att min far var stridspilot i Uganda och det var på något sätt då en utbildning som han inte kunde överföra till något annat land. Han var liksom hade flygcertifikat, det var stridspilot i Ugandas armé, men det var värdelöst när han kom till Sverige. Och därför tyckte han, du ska ha någonting som du kan fly till något annat land med. Det var liksom närvarande väldigt mycket under min uppväxt. Och då blev det civilingenjörer som vi skulle bli, alla hans barn skulle bli civilingenjörer. Min storebror är civilingenjör och min lillebror är nästan civilingenjör. Liksom. Och jag skulle också bli det, civilingenjör. Men samtidigt som jag började studera till civilingenjör så upptäckte jag poesin. Liksom. Jag upptäckte poesin i gymnasiet i slutet av
i slutet av den så här grundskolan som det, eller i slutet av gymnasiet. Och så gick jag vidare och studerade till civilingenjör i 2 år. Men samtidigt så öppnade sig litteraturens och poesins universum för mig på nätterna. Så att jag läste dikter och skrev dikter. Och var förälskad i detta, att skriva poesi. Så småningom så berättade jag det för mina föräldrar. Jag ska inte bli civilingenjör, jag ska bli poet istället. Kanske. Och de tog det ganska bra egentligen. Min pappa började redan på 90-talet tala om att Johannes, du måste tänka på att det kan vara så att Sverige förändras så mycket att du inte kan leva här längre. Rasister tar makten och du måste fly. För att han själv hade upplevt det då i Uganda. Han hade sitt liv, sina drömmar, sina framtidsvisioner. Och plötsligt en dag på något sätt så har en militär som heter Idi Amin tagit makten. Och hans etnicitet, som tidigare inte hade varit så central för honom, att han tillhörde en viss folkgrupp, Langi. Han hade inte tänkt över det, reflekterat över det. Och plötsligt då så laddas detta med en massa saker som gör att han blir utsatt för hot, förföljelse. Han måste fly. Han bar på de här erfarenheterna och han försökte delge mig den livsvisdom som han hämtade ur sitt liv. Och därför så återkom det ofta liksom, att du måste vara beredd på att kanske fly från ditt land. Jag tror att det gav mig en rotlöshet och en känsla av att jag kunde lika gärna vara född här som någon annanstans. Jag kan lika gärna bo här som jag kan bo någon annanstans. En rotlöshet som inte bara var av ondo, så att säga. Det finns också någonting. Det kan också finnas något vackert och meningsfullt med att inte ha en mystisk föreställning om att jag är fullständigt organiskt sammankopplad med den här platsen och jag är svensk och jag ska alltid bo här och varför skulle jag någonsin tänka mig att bo någon annanstans. Men det var liksom ett arv som han gav till mig. Och det, nu när jag själv har fått barn så är det någonting som jag tänker på. Vad ska jag göra med detta arv? Ska jag ge det till min dotter? Ska jag ge det till mina söner? Den här känslan av att ni är inte riktigt helt svenska. Och det är jag inte helt klar över egentligen hur jag ska förhålla mig till det. Faktiskt. Men de är så små unga så de tänker inte över de här frågorna. Men jag vet att så småningom kommer de tvingas att börja tänka över de här frågorna. De kommer tvingas reflektera över frågan. Är jag svensk? Vad betyder det att vara svensk? Vi är muslimer. Vad är det att vara muslim? De har fortfarande väldigt naiva idéer om vad de är och om sin plats i Sverige på något sätt. När jag var 23 år gammal så gick min bästa vän bort i cancer. Han dog i cancer. Och jag skrev poesi om det här. En diktsamling som heter Omega. Men jag upplevde att poesin inte räckte för att förklara den här händelsen. Eller förklara livet överhuvudtaget i dödens skugga, så att säga. Hur kan man finna, alltså, vad är litteraturen när vi ändå ska dö? Det var en fråga som jag ställde mig när jag var 23, 24, 25 år. Och i någon mån så tänker jag att religionen är en sorts svar på den frågan. En sorts litteratur eller poesi eller sång eller berättelse som försöker förklara våra liv och också rymma det faktum att vi ska dö. Och också att även berätta vad sker efter att vi dör. Så jag började läsa en massa religiösa böcker. Och den bok som
närmast svarade emot det som fanns i mitt inre, var Koranen. Och därför blev jag då muslim för 10 år sedan. Ibland tänker jag att det var den stora estetiska händelsen i mitt liv på något sätt. För det handlade mycket om just skrivandet, sökandet efter mening. Att försöka återfinna det som poesin gav mig första gången jag läste poesi. Den där svinden inför tillvaron. Känslan av att, inte känslan, löftet om att det finns något mer än bara det här stoftet, det här dammet som vi också är. Det kanske finns något mer, något osynligt, en dröm. Så för 10 år sedan blev jag muslim. Och det har funnits som en sorts underjordisk strömning i det jag skrivit sedan dess egentligen. Och sen allt mer har det kommit upp till ytan, kanske tvingats upp till ytan av mutationer i samtidspolitiken så att säga. Alltså både det faktum att muslimer idag är muslimen är idag den gestalt som Europa mer och mer ser sig själv som motsats till kanske. Men också de terrordåd som utförs i islams namn har fått mig att tänka att jag vill i litteraturen formulera min sanning om vad den här religionen är. Jag tror att alla nationer hemsöks av en dubbelhet. Å ena sidan är man svensk om man har ett svenskt pass. Men å andra sidan så finns också den här oron kring de människor som har svenska pass som inte är svenska, så att säga. Vad det nu betyder. Det vill säga den här frågan om vad betyder det egentligen att vara svensk. Eller dansk, eller fransk, eller vad som helst. Den hemsöker de här moderna nationerna. Och att vara muslim i Sverige är naturligtvis att stå mitt precis på den där gränsen. Där man både är svensk och inte svensk. Alltså tanken på att varje människa som har ett svenskt pass är svensk och med detta så är frågan avslutad, det är en ganska utopisk tanke. Sen finns det ytterligare en utopi om att vi ska leva i en värld utan gränser och så, va? Men bara den idén att har du ett svenskt pass så är du svensk. Och så är det med det. Det är en utopisk tanke som inte är så lätt att leva upp till. Och därför så kommer det istället då de här krypande försöken att formulera en annan svenskhet, en annan danskhet, en annan franskhet. Le Pen säger att den människan är fransk som har en fransk mor och en fransk far. Det är enkelt. Men det är inte enkelt, därför att det betyder att om Le Pens mamma och pappa är fransmän, då är också deras föräldrar franska. Och då är deras föräldrar franska ad infinitum, i oändlighet. Det vill säga, någon kromagnon-människa någonstans är fransk. Och så där tror jag det blir med alla definitioner av nationstillhörighet. Sverigedemokraterna i Sverige, som vi har, de säger att det är svensk om andra svenskar betraktar dig som svensk. Ja, då betyder det att men de svenskarna som bestämmer vilka som är svenska, de måste ha funnit någon svensk innan dem som sa, ni är ju svenskar, och någon innan dem, och någon innan dem. Det vill säga, egentligen så blir det en sorts logisk kullerbytta eller en paradox. När man skapar de här fantasierna om det finns en annan svenskhet, en annan danskhet, en annan franskhet. Och det tror jag gör det farligt att börja bygga politik på de här frågorna. Även om det är naturligt att det här är saker som man försöker avhandla, just för att vi lever egentligen i ett försök till en utopi, ett försök till en republik på ett eller annat sätt. Alltså, är det svensk så är det svensk, klart.
vi lever i det försöket. Är du dansk så är du dansk. Har du kommit hit som flykting och fått en stämpel och ett pass, då är du dansk, då är du som alla andra. Vi försöker leva i den utopin, men det är som alla utopier så är det svårt att leva i den. Och därför så kommer de här frågorna hela tiden. Och nu allt mer, det man ser som muslim, det är att det allt mer byggs politik på den här oron, på den här dubbelheten. Ghetto-lagar och så vidare. Ni känner till det här bättre än vi gör i Sverige på något sätt i Danmark. Men just eftersom det inte egentligen, det är svårt att göra en riktig definition som man kan leva upp till. Det är inte så lätt att skapa en sån definition på vad är det att vara svensk? Vad är det att vara dansk? Vad är en dansk värdering som danska barn måste lära sig från att de är ett år gamla? För vad du än säger, det här är en dansk värdering, så kan jag hitta en människa i Kenya som har den värderingen. Och jag kan hitta en människa i, här i Humlebäck i en villa som inte har den värderingen, sannolikt. Va? Så att när man skapar politik kring detta så blir det egentligen så att jag tror att man skapar politik kring sina egna drömmar och mardrömmar. Sina egna fantasier och projektioner väldigt mycket. Och det tror jag är ganska farligt och destruktivt. I min senaste roman då så skrivs det fram en sorts dystopi. Är det en mardröm om Sverige? Är det en mardröm om ett fascistiskt Sverige? Och jag tror att dystopin kan fylla två funktioner. Dels så var det så för mig själv att när jag väl hade skrivit den här visionen, den här mardrömmen, så hade jag fäst den på papper. Nästan som en sorts shamanistisk ritual, va? Man får ut den ur sig själv. Det finns den där som en bok som man kan peka på. Som man kan tala om. Och jag vet att det är väldigt många andra i Sverige som har samma mardröm. Muslimer, icke-muslimer så att säga. Svarta och vita, alla möjliga människor har sagt till mig att det finns något förlösande i detta. Bara att få se den här rädslan konkret i en bok. Man känner sig mindre ensam, man känner sig mindre galen, man känner sig, den framstår inte som orimlig. Dels så kan man åstadkomma det, tror jag. Och sen kan man också åstadkomma någonting annat som jag blev lite förvånad över att jag åstadkom för mig själv. Och det är att man kan få ögonen på vad man har innan man har förlorat det. Innan jag skrev den här boken så skulle jag säga att jag var, så var jag mer benägen att tycka att vi har ingenting. Samhället är ett sorts misslyckat försök. Men när jag skrev romanen så fick jag också verkligen ögonen på allt det som vi har. Alla de möjligheter vi har att mötas, att träffas. Att så att säga kollidera och diskutera och tjafsa och bli osams utan att det uppstår våld. Det var verkligen något, och det förändrade mig på något sätt. Det förändrade mycket, förändrade mitt sätt att se på politik egentligen. På sätt och vis så blev jag mer konservativ av det. Alltså en dystopi är ju konservativ till sin natur på något sätt. Jag fick verkligen syn på allt det som kan gå förlorat men som inte är förlorat än. Det vill säga, jag kan fortfarande skriva den här boken och människor kommer att intresserade av att höra vad en muslim kan tänka sig att säga överhuvudtaget. Det är för mig är någonting värdefullt och på något sätt utopiskt. På något sätt fick jag syn på vad fantastiskt det är. Jag menar inte just mig själv utan att vi fortfarande har det där hoppet om att vi ska kunna leva tillsammans trots att vi är olika. Trots att det finns konflikter. Trots att det finns en massa mörker och skuggor så finns det också väldigt, väldigt många människor som tänker att vi måste försöka leva tillsammans. Som är intresserade av det, som liksom
som kommer och ställer frågor. Jag blev mycket mer öppen också för att svara på så här frågor. Det fanns en tid när jag tyckte att varför ska folk fråga mig grejer hela tiden? Vad tycker de om det här? Vad tycker de om det här? Vad tycker de om det här? Men efter att ha skrivit den här romanen så slogs jag också av att det finns ju... Okej, det kan finnas ett våld i det här, de här frågorna som man ständigt ska svara på. Varför gör muslimer så här? Varför finns det terror? Varför finns IS? Det kan finnas ett våld i det, men det finns också ett större våld som är att ingen frågar. Att de bara tänker, vi vet redan. Vi vet redan vem du är. Vi vet allt vi behöver veta. Så jag blev mycket mer beredd på att vara tillgänglig för att liksom samtala. På ett lite banalt sätt. På ett sätt som jag själv skulle ha tyckt var banalt för 10 år sedan. Att ha ett samtal. Det kan inte förändra någonting. Men det kanske kan förändra någonting. Jag tror att det ändå är värt något. Som författare så har du ett ansvar som egentligen är att inte instrumentalisera dig själv. Alltså ditt ansvar som författare är att inte tänka för mycket på att jag har detta ansvar, jag ska gripa in i samhällsdebatten, jag måste säga detta. Som författare eller intellektuell överhuvudtaget så tror jag att vår roll i samhället är kanske just det att använda vårt tänkande, vår kreativitet på oväntade sätt. På sätt som inte gör nytta. För det kanske kan göra nytta då liksom. Jag tror att jag tänker så om att vara författare. Däremot så tänker jag om som människa och som konstnär eller som författare eller så är jag intresserad utav det etiska. Av etiska frågor, av politiska frågor. Jag tycker de är intressanta. Jag tycker att den politiska och de etiska dimensionerna av ett konstverk, av en bok, av en dikt, det är en del av dess kvalitet på något sätt. Och det tror jag har med mig från det allra första jag skrev. Det allra första jag läste. Den första dikten jag läste var en dikt om Vietnamkriget. Som jag också tyckte om för att den handlar om Vietnamkriget. För att krig och våld är på något sätt, det är en del av vårt liv. Det är en del av vår värld. Hur ska vi leva med i en värld där det finns krig och våld? Det var någonting som jag redan tänkte på. På grund av den jag var, på grund av vem min far var, på grund av min historia och hans historia. Så var det redan djupt personliga frågor. Lika personliga frågor som att bli förälskad. Och därför så skriver jag ofta böcker som liksom på något sätt kanske griper in i samhället eller som handlar om politiska frågor.